Hej och välkommen tillbaka. Jag heter Nick Agrian. Det här är 1.2 i matematik 5000. Matte 3b, Matte 3b-svux-boken. Det handlar om rationella uttryck. Men den som jag går igenom i den här video handlar om vad menas med ett rationellt uttryck. Alltså ungefär introduktion på det här delavsnittet då. Eller delkapitel. Rationellt tal har ni hört talas om kanske. Den säger så här. En kvot av två heltal A och B, där B L är inte lika med noll, kallar vi ett rationellt tal. Så rationellt tal, ni kan få skriva här. Nej, för ingen. Rationellt tal. Är A dividerat med B, men B är inte lika med 0. Annars blir det A definierad annars. Rationellt tal har egen annan benämning. Förut, den heter brocktal förut till er. Men rationellt tal handlar hela tiden om ett tal, en heltal, som vi kallar för täljaren, och en helt tal B som vi kallar för nämnaren. Och nämnaren blir aldrig blir lika med 0. Annars blir A definierad. Nu går vi till lite högre definition. Rationell uttryck. Och ni vet redan, algebraiska uttryck är exakt samma. Som vi har här, rationellt uttryck definieras som en kvot av två polynom. Så vi har två polynom den här gången. Det måste vara polynom. Det är jätteviktigt att ni förstår ordet polynom just nu. Som jag har gått igenom förra gången. Så har vi men q av x får inte bli 0. Annars blir A definierad då. Okej. Ska vi ta lite exempel. Rationellt tal kan vi skriva 5 och 7. Det är helt tal, två heltal och nämnaren är inte 0. Negativ 13, 9. Här är ni har i er bok. Det är också rationellt tal. Det är okej att ha negativ. Den som inte är okej är att 0, nämnaren är 0. Rationellt uttryck, till exempel x där med 5 dividerat med x där. Så har vi x där med 5 som täljaren och x som är nämnaren. X får inte vara 0. Det här är, kan man kalla definitionsmängd. Allt annat funkar, men x får inte vara 0. Som ni ser här nu, att det här är en polynom med första grad som grad då, som ett som är grad. Det är samma sak med den nämnaren. Vi har också x upphöjt till 2, addera med 4x, addera med 2 som täljaren. Och vi har x subtrahera med 2. Här ser vi att x får inte vara 2. Så definitionsmängden här, uttrycket är allt annat, alla andra x förutom när x är 2. Den här blir 0. Q av x får inte vara 0 som vi har sagt. Och det här är en polynom som andragrads polynom då. Och det här är första grads polynom. Så, ska vi titta på er exempel. 0,9. Vi har k av x är lika med 50x dividerat med 100 subtraherar med x. Det här är ett uttryck eller en ekvation av kostnaden kx i tusental kronor för ett företag att avlägsna x procent av förbränningsgasernas föroreningar kan uppskattas vara, som ni ser här nu då. Och vi har
frågor där. Jag skulle räkna när x är 90%. Beräkna och tolka k och 90, alltså x är 90%. 50 multiplicerar med 90, dividerar med 100, multiplicerar med, subtraherar med 90, så har vi 4500, dividerar med 10, så har vi 450. Det står här i tusental kronor, så vi har 450 000 kronor då. Det här är deras kostnaden om de ska ha 90% av förbränningarnas föreningar. Avlägsna 90% då. Så det kostar att få bort. Jag skulle lägga här så att ni blir inte förvirrad. 50 000 egentligen den där. Därför det är 50 000. Anna, i tusentals kronor jag pratar om. I B där. Ange definitionsmängden. Vad det tillåtna här. Så skriver jag här. X får inte vara 100. Det är den. Men vi pratar om procent, så det måste vara x är större eller lika med 0 eller mindre än 100. Så det är en intervall. Det får inte vara 100, men vi får inte ha negativ heller. Det måste vara större eller lika med 0. Därför vi pratar om procent. Ska vi titta på 12.02 där. Så om vi har a där. 5x minus 1 dividerat med 2x. Vad är definitionsmängd på den? X får inte vara 0. Det är bara den. Allt annat får. Men inte när x är lika med 0. Så vi har 5x dividerat med 2x. Adderar med 4. Så får vi räkna. 2x adderar med 4. Får inte vara med 0. Om vi subtraherar båda led med 4 så vi har 2x är lika med negativ 4. Är inte lika med negativ 4. Om vi dividerar båda led med 2 så får vi x får inte vara med negativ 2. Så x får inte vara negativ 2. Allt annat funkar förutom när x är lika med negativ 2. Ska vi titta på c? Har vi x upphöjt till 2, dividerar med 10. Har vi x upphöjt till 2. X upphöjt till 2, subtraherar med 10. Och sen vi har lång divisionssträck där. X upphöjt till 2, subtraherar med 12x. Adderar med 35. Som ni ser här nu, om jag ska höja den. Så har vi x upphöjt till 2, subtraherar med 12x, adderar med 35. Får inte vara lika med 0. Så definitionsmängden på den genom att lösa x på den här. Och vi har undergrads polynom. Det betyder att vi uppskattar att det finns två rötter på den här. Jag tror negativ 7 och negativ 5. Funkar det? Det blir 12. Just det. Så jag skriver här direkt. X får inte vara 7. Och x får inte vara negativ, positiv 5. Så får inte vara det heller. Så ska vi titta om det är det. Fick jag formel så har vi negativ. Och sen vi har negativ 12 som är pi. Dividerar med 2. Adderar med och subtraherar med. Vi har negativ 12. Dividerar med 2. I kvadrat. Subtraherar med 35. Så har vi 6. Det blir positiv 6 där nu. Adderar med subtraherar med. Det här är 36. Alltså negativ 6 upphöjt till 2 är 36. Minus 35 är 1. Så har vi 7 plus minus 1. Som ni ser här. Förlåt. Inte 7. Det är 6. Det är därför att jag redan, i min hjärna redan har räknat. Så 7. Så ni ser här. 7. Förlåt. Förlåt.
envis. Hjärnan är envis ibland. Det som är svara 6. Svarar vi x sub 1 är 7. Och x sub 2 är 5. Som vi har sagt här. Här är svaret redan. Så det får inte vara definieras. Den är inte definieras. Eller det går allt annat x förutom när x är 7 och x är lika med 5. Så, och jag hoppas att jag hinner och göra alla uppgifterna. Lycka till i fortsättningen och vi ses då.